Asplöven har precis tagit den första segern i årets kvalserie och det blev en klar seger. 7-1 över Borlänge och jag står tillsammans med Per Kente, tränare, huvudtränare i Asplöven. Nej, jag tycker att vi är en bra insats redan från start. Det var den första period som bäddade för resten av matchen. Och 3-0 där och vi hade faktiskt bud också på mer och spelade riktigt bra. Så att för att ta med det spelet till resten av kvalserien så ska det här nog sluta lyckligt. Mm. Ja, det var aldrig något snack idag. Nej, jag tycker att det är en helt annan skillnad på spelet vi hade idag och vad vi hade mot Sundsvall senast. Då det såg ganska krampaktigt ut från våran sida. Framförallt så är vi mycket hetare när tillfället ges när vi får målchanser och idag så trycker vi dit puckarna. Mm. Ja, de fick ju ett snabbt ledningsmål när Mattias Bromé var utvisad och Sundsvall menar jag i den första matchen. Han åkte på en oturlig utvisning direkt igen. Vad tänkte du då? Nej, alltså att nu var det bara tanken att vi skulle städa av den och det gjorde vi. Och sen kunde vi lägga fokus på resterande och vi är bra när vi får grejerna att snurra. Mm. Nu är ni med i matchen igen. Absolut, så att nu är det bara att blicka vidare mot Västervik på onsdag. Tack och grattis. Tack så mycket.